Vill sula in en granat där. Jag går bakvägen här då. Oh! Fick han det? Nej, men han fick äta postbord. Okej. One enemy close at me. Är han död? Oklart. Killed. Aj, satan! Till vänster utanför huset igen. Uppfattat. Se om du kan heala mig på vägen. Japp. Jag är bara wounded. Tackar. Nej! Helt rätt. Ja, jag fick en jävel. Håll dig vid liv då. Eller jag menar, jag kan heala dig. Nej, jag dog. Är du stendö eller? Kan jag heala dig? Nej. Okay. You're dead. Okej. Okay. 2 years down in this building. Shall we move in? Oh nej! Grenade! Say again in the east. Man såg de vita fläckar där, eller? Nej, det är ju den vi håller på att ta. Ja. Smoke left. Smoke left, okej. Okay. Right behind you. Two enemies in the... One to the right, one to the right. Är ni inne i huset eller? Ja. One is inside the building. Aj, aj, aj. Damn it.